Dr. Furrier, it's of her. Han opererar två hjärnor samtidigt. Let the cat out of here. Han har två kärlekar samtidigt. No. No, no. Wow, wow. Den ena är bara kropp, den andra bara hjärna. Bought you a pair of wax lips. Något måste göras. Se Steve Martin nästa lördag i TV4. I svart eller vet på tisdag. Det är hur du giddrar som bestämmer om det kommer gå bra för dig eller inte. Det är hur man talar som bestämmer om man får framgång eller inte. Du kan ju bäsa din framtid genom att snacka skit. Det kan gå riktigt illa om man inte talar ordentligt. På tisdag kommer du få träffa en kinona som är high på det här. Och vet exakt vilken stadsdel du kommer från. På tisdag kommer en kvinnlig professor som vet exakt vilken stadsdel du kommer från genom att höra hur du talar. I svart eller vitt? Just det, 10:15 på tisdag.